Välkomna tillbaka. Veckans tema handlar om pengar. Vi har helt enkelt döpt det till pengar. Och det visar sig då när vi har pratat med människor runt omkring inför det här temat att det är väldigt laddat. Inte minst om man har mycket pengar. Då vill man inte prata om det. Men det finns några som kan göra det och de har jag bjudit in. Amelia Adamo, Åsa Lindeborg och Sven Hagström är välkomna hit. Och att jag bjöd tillbaka både dig, Amelia och Åsa, beror på att ni har spännande analyser av ert förhållande till pengar i era två böcker som ligger här framme, som jag nyligen intervjuade er om. Och Åsas heter ju Året med 13 månader. Och Amelia heter Kvinnoarvet. Du har ingen bok just här nu. Kommer men... inte heller ha. Nej, okej. Okay. Men då kan du få börja faktiskt. Ja. Vad är ditt förhållande till pengar? Nej, men pengar är ju någon typ av erkännande om du är bankdirektör eller om du är hantverkare. Det är en ersättning för någonting som du har gjort. Och dessutom ser du ju också när du gör investeringskalkyler hur du ska investera i fabriken och sånt där, så är det ju pengar som är avgörande, det som ger mest avkastning. Och sen, så att det är ett betalningsmedel som är oöverträffat. Men vi hade byteshandel förut innan vi hade pengar. Och det var inte speciellt effektivt. Men vad är ditt förhållande till pengar? Mitt förhållande till pengar är... Jag har gått till att det har varit en absolut överlevnadsmöjlighet till att jag nu kan dela med mig av mina pengar. Och framförallt ser du det att det som går utanför det är där samhället har kommit till korta, där det inte fungerar. Alltså ute i förorten till exempel. Har du njutit av att du har kunnat köpa vad du vill, göra vad du vill? Ja, det är självklart jag har gjort. Om jag frågar dig hur mycket du tjänar, har du problem att säga det då? Jag vet inte exakt hur mycket det är, men det är åtskilliga miljoner i alla fall. Nej, men det här, och jag läste igår i en av våra morgontidningar att det här givandets glädje, akademin har ju visat att över en viss nivå så är det roligare att kunna ge bort pengar för att de gör verkan. Mm. För det är intressant, Amelia, när du satt här för och pratade om din bok. Du sa att du älskade, om jag minns rätt, ordet nyrik. Ja. Du har gjort den här klassresan som så många känner till. Mamma jobbade som hembiträde och du har då kunnat köpa dig allt det där som du inte fick när du var liten. Vad är det för känslor du har i det här med nyrik? Alltså först så tycker jag, innan jag säger nyrik ska jag säga, en kvinna ska ha ett eget rum, sa Virginia Woolf. En kvinna ska ha egna pengar. Det har jag tyckt varit, för att friheten kommer faktiskt med pengar. Sen nivån på pengarna är en annan sak. Men nyrik tycker jag ju ändå talar om att man inte har ärvt pengarna. Att man har jobbat ihop dem själv. Och oftast har det ju varit så att de bördsrika föraktar de nyrika för att de är kanske för glittriga eller manifesterar på olika sätt, lite vulgärt och osmakligt, sina pengar. Och då har jag känt ungefär som med ordet bög. Nej, jag vill reclaima nyrik. Det ska inte vara någonting som man ska skämmas över att vara. Mm. Och sen är det ju kanske någon slags begränsning. Vad är en nyrik människa? Är det en sån här som kör runt i Lamborghini eller är det en sån som jag som bor ändå trots allt vid Hornstull? Du skriver ju bland annat, nu tog jag och skrev ut här ett citat om att, eller jag minns det faktiskt, du går och sätter i business på flyget och njuter så av det här. Ja, ja. För jag har skapat det själv. Mm. Att få sitta i business. Och sen har jag, vilket ofta är då när man har så att säga, fått lite pengar och haft det lite knapert innan, att jag har inget behov av att jag ska spara till nästa, till mina söner bara. Jag kan känna att jag vill njuta av det här. Det finns en sudd till dem såklart. Och det finns en sudd som Sven pratar om. Att få möjlighet att ge bort. Att skapa lycka. Men jag känner inte att det är omoraliskt att åka business. Det kände jag inte. Åsa, du har ju skrivit Mig äger ingen. Och där får man följa din barndom. Där fanns det inga pengar. Utan pengar var liksom... det fattades pengar. Och då... så får man en känsla när man läser nu att du njuter också, fast inte så okomplicerat som Amelia beskriver. För du går till exempel och köper en
kappa beskriver du här. Du går in i en affär tvärs över gatan och går ut därifrån 10 minuter senare med en kappa för 8 500. Visserligen var det nedsatt pris med 15%, men när jag kom till redaktionen så gömde jag kassen i förrådet, den här fina kappan. Du har ett kluvet förhållande, låter det som. Jag har ett väldigt kluvet förhållande eftersom jag är klassresenär och kommer från förhållanden där jag vet att, det är som all respekt, men man kan jobba fruktansvärt hårt och tjäna väldigt lite. Och de som jobbar hårt och tjänar lite, de har kortare medellivslängd och allt hoppar. Alltså pengar liksom är ju någonting som gör att man kan leva ett rikare liv, ett längre liv. Och alla har ju inte de möjligheterna. Så att jag har ju ett väldigt komplicerat förhållande till pengar. För att jag känner mig bortskämd, vilket jag är, privilegierad. Samtidigt som jag då naturligtvis också tycker om att köpa saker. Ja, för du lägger sen kappan på en stol, skriver du, och ser alltid till att Armani-märket syns. Ja. Så att det är liksom väldigt så här blandade. Det är väldigt komplicerat. Och jag med den här kappan då så vill jag på något sätt visa att ja, det är den här nyrikedomen. Alltså jag har jobbat ihop det här själv, kan jag tycka. Samtidigt som jag naturligtvis aldrig skulle ha kommit så här långt ifall inte bara för att en massa andra människor också jobbade och hjälpte mig fram med det här. Så att det, Varför är det så laddat, tror ni? Jag tycker det är förfärligt att lyssna på oss. Men var stolt istället. För jag har sett det på några intervjuer på tv på sistone. Du ångrar så mycket. Varför gör du någonting som du ångrar? Var stolt den där kappen. Den har du fått ihop pengarna till. Och visa upp den och njuta av den istället. Jo. Ja, men alltså, du måste ju ändå ha någon klar linje att köpa en kappa och sen så ångra och gömma den och sen så efter ett tag så. Jag förstår inte riktigt det. Men den nyrikhet, alltså det är väl de här börspengarna som du säger. Vad är de värda? Vad du gjorde på 1600-talet, det är fullständigt ointressant. De generna är ändå borta. Men utan de det är de som har byggt samhället. Ja, jag vet det. Men de här människorna har ju byggt vårt samhälle. Jag har startat en firma som är 1,3 miljoner kunder idag som jag har tagit ner kostnader för att spara med 90%. Jag är jättestolt över det, för du har gjort någonting för samhället också. Och det är det jag tycker är så viktigt. Att, för där är Sverige ganska unikt när det gäller det här. Att nyrikhet, det är någonting som luktar verkligen. Ja, nej, men jag är ju också stolt över det. Mina tidningar har gett arbeten. Jag tycker alla tre ska vara väldigt stolta över det. Men ni kan ändå hålla med om att det här är laddat. Ja, det är och jag jobbade precis som ni har gjort på Aftonbladet. Mm. Och då räckte det med att man hette som jag gjorde i efternamn. Mm. Så hälsade inte vissa på mig. Mm. Alltså det har ju varit liksom en... Det kanske är annorlunda nu, men det har ju verkligen varit så. Mm. Att man skulle skämmas när det gick för bra, eller när man tjänar pengar, eller varifrån man kom. Mm. Och sen tror jag också att det finns en avundsjuka som genom att inte säga då hur mycket man tjänar, då slipper man ju det lite grann. Jag kommer ihåg första gången som min lön stod i någon av kvällstidningarna. Och när jag kom upp på jobbet nästa dag, alla såg ut som fiolloder. Det var en sån tryckt stämning för att skillnaden mellan min lön och den näst högsta, den var ganska stor. Och då kände jag så här, måste ju ta på något sätt den här ekonomiska tjuren vid hornen. Så då sa jag så här, ja, jag har ett marknadsvärde. Det är därför jag tjänar så pass mycket pengar. Och ni har jobb, så får ni tänka på det. Men... Ja, alltså jag tänker, pengar handlar ju inte bara om vad jag tjänar, utan det handlar ju om vad andra tjänar också. Och vad jag betalar i skatt och vad jag, som ju är socialist, jag skulle vilja betala mer i skatt än jag får göra. Och jag tänker då, skillnaden mellan en direktör och en vanlig anställd har ju ökat med alltså, flera hundra procent. Och de här orättvisorna. Och jag är obekväm med det, för jag vill inte leva ett sånt samhälle. Och samtidigt tjänar jag väldigt bra. Och där kom ju min clash i huvudet. Ska jag lägga pengarna på hög då? Eller ska jag lägga dem under madrassen?
Ska jag hålla på med välgörenhet? Jag tycker inte det är ett bra sätt att lösa saker och ting. Jag betalar hellre mer skatt. Så vad gör du? Du köper och grejer som du inte ens använder och hänger i garderoben? Nej, det... Du skriver det här. Jo, elva likadana blusar. Men det har att göra med mitt åldrande. Jag tycker jag passar inte i någonting annat än svart och sladdrigt. Men då kan jag också tänka så här. Men jag har ett intresse av att njuta av saker som jag tycker är vackra. Jag njuter väldigt mycket av porslin, till exempel, av glas. Jag njuter av skor och klockor och då köper jag det. Men jag tycker inte att det är självklart att det ska vara så. Men för jag, tycker för jag har ett samvete, nämligen tycker att jag ångrar saker och ting. Men det har ju också, jag tycker att det är då, om man sprider sina pengar, som du gör, Sven, för du har så mycket pengar, men även på min nivå så kan jag ju sprida pengarna till andra. Så att även om jag inte tycker att man till varje pris måste... Jag betalar min skatt, men jag ser massor med hål där jag kan lämna in, där jag kan hjälpa och skapa lycka för de som får de här pengarna. Men Åsa, du säger att du betalar hellre skatt och låter samhället göra det här. Men jag vill ju gå in där samhället kommer till korta, där samhället inte fungerar. Vi tog in 500 000 ansiktsmasker när fortfarande Socialstyrelsen stod och funderade på vad de skulle göra. Mm. Och det var det entreprenöriella. Mm. Det, det här kan inte fortsätta så här. Vi tog in det från Kina. Och vår vd var ute och tog emot Arlanda. Och sen vägrade Socialstyrelsen betala. Nej, men jag är lite på jakt efter varför det är laddat ändå med pengar. För att det är ändå så att vi har ju märkt när vi... i Sverige. Jag tror att det är vår socialdemokratiska historia. Att det ska vara rättvist. Och då de som tjänar väldigt mycket pengar, de har man inte beundrat, utan de har man ju snarare försökt undersöka hur kan det komma sig? Har den inte betalat skatt eller är det? Hur har det gjort? För vi har haft en sån kultur. Jag håller helt med dig, Amelia. Så tror jag att det är att vi har en idé i Sverige om att alla har ungefär lika bra. Och då blir det väldigt provocerande att prata pengar, därför att då ser vi har inte alls det lika bra. Och jag tycker ju också, om klyftorna ökar, så tycker jag att det är legitimt att ställa den frågan, varför blev det så här? Det betyder inte att man måste förakta människor som tillhör överklassen eller så. Det finns underbara människor överallt i alla samhällsklasser. Kräk och svin finns det också. Men man måste ändå kunna diskutera strukturen, tänker jag. Men Åsa, det är alltid legitimt att ställa den frågan. Mm. Varför har du som dyrare 50 gånger mer än industriarbetare? Mm. Det är en jäkla berättigad fråga. Ja. Och det är ingenting du ska skämmas för. Och dessutom har samhället gått isär de senaste 10 åren. För att i början på 80-talet, då var det väldigt egalitärt samhälle. Mm. Och jag tror att, och då höll Sverige på att stanna. Och då tror jag att det kan inte, mellan fördelningen och du ser marxistiskt, mellan arbete och kapital, var extremt ute på ytterkanten. Nu är vi på andra kanten. Då. Jag tror vi har lite olika uppfattningar, du och jag, om samhället håller på att stanna eller inte. Jag menar att det håller på att falla ihop som det är nu. Ja, jo, det här, därför, det är förklaringen till trumpismen. Håller jag med dig här? Jag håller med dig, ja, precis. Och det ska man ju bara motverka, det tycker jag. Så tycker ni att ni har förändrats när ni har tjänat mycket pengar som personer? Ja, jag har förändrats. Vad sa du? Ja, jag tycker att jag har förändrats. Mm. På vilket sätt? Nej, men jag har lärt mig att till exempel uppskatta konst. Jag har gått in i sammanhang där jag normalt sett aldrig skulle ha varit. Där du har fått en inträdesbiljett. Ja, precis. Jag kanske inte kan säga att jag personligen har ändrats så väldigt mycket. Men jag finner en väldig glädje i, till exempel när jag säger, som förra året, att nu åker vi alla till Afrika och jag har råd med det. Det tycker jag är en glädjekälla, en förändring. Och du känner inte så att det blir krasch i huvudet för att du börjar tänka på de som inte kan göra det? Nej, det, det gör jag inte. Men däremot så kan jag ju tycka att i samband med corona så har ju äntligen ljuset fallit på hemtjänst och de och undersköterskor och liknande som gör jätteinsatser till för usla löner. Mm. Där kan jag känna att där måste man på något sätt bilda opinion. Där måste vi, kan vi inte bara sitta och acceptera. Det kan jag tycka då är viktigt för mig, så att man ändå gör någonting där man ser att det är fruktansvärt orättvist. Har du förändrats, Åsa? Jag förändras mycket, för jag behöver inte vara stressad över att jag inte skulle ha råd att gå till tandläkaren, till exempel. Alltså den grundtryggheten, att det finns pengar för mig om jag skulle behöva det. Någonting som är akut. Mm.
Den tryggheten, när som säger så att man blir inte lycklig av pengar, det skulle jag säga, det kan man absolut nog säga att man har i alla fall mycket större möjlighet att bli lycklig. Ja. Om man kan betala sig ur vissa situationer. Mm. Sen lär det finnas en nivå. Det finns en nivå, jag tror inte om det var, jag minns inte om det var 60 000 i månaden. Eller om det var 70. Men över den nivån har man ju mätt då. Att där tar lyckan slut. Att den står liksom inte, får du 10 000 till blir du inte lyckligare. Mm. Det finns en slags grundnivå och sen får du liksom bli lycklig av något annat kanske än pengar. Mm. Vad tänker du? Nej, jag förändras, men framförallt så har jag fått insyn i hur samhället fungerar. Framförallt i norra Tensta kan jag ganska mycket om. Jag jämför då Järvastaden som har 66 000 invånare med en stad som Gävle. Titta på den sociala infrastrukturen i Gävle och Järva. Det är förfärligt att se det. Att det var bara nyligen som kom det en polisstation där. Alltså, det är det jag tycker. Där samhället grovt har misslyckats. Man lägger ner Tensta gymnasium som var liksom centrum. Det var ljus som strålade ut från Tensta gymnasium. Det finns ingen ersättning. Man sa att det skulle komma en ersättning. Och det blev ingenting. Och det är det. Och sen när vår statsminister säger att vi ska ha världens bästa åldringsvård. Mm. Ja, men vad fan... Vad är det för någonting? Var är vi, vilken plats är vi idag? Hur ska du komma dit? Mm. Vad krävs det för det? Bara stå med en massa uttalanden och säga grundlösa uttalade. Skulle en av mina direktörer säga han skulle där är utgången. Det finns inte på kartan. Du måste ju veta hur ska vi komma dit? Vad fattas? Hur ska vi få ordning på det här? Och så vi har sett nu till exempel där kommunerna har kämpat med åldersvården och regionerna har hand om så sjukvården. Det här är det måste det få det ordning på vårt samhälle. Har det här förändrat ditt engagemang? Ja, jättemycket. Mm. Ja, men för då ser att det här inte fungerar och ändå när jag ser Trump, för fasen vad jag är stolt att vara svensk. Fri sjukvård, fri utbildning, alltså det systemet håller verkligen och det är det man måste ordna nu i USA. Men där, det gäller Trump, så där har en nyrik människa med i dess värsta definition. Ja. Men det behöver vi inte jämföra tror oss ni med. Att unga människor också har ett annat förhållande till det här som vi sitter och pratar om, pengar? Ja, det beror på vem man pratar med. Alltså, de som växer upp idag växer upp med mycket större ojämlikhet än jag växte upp. Synligare kanske. Mycket synligare. Och när jag var barn på 70-talet så var det ju faktiskt ändå lite fult att visa att man hade pengar. Och det är det inte idag. Idag är det fint att visa sin livsstil. Och det är en väldigt, väldigt skillnad. Det. Som blir då sticker ännu mer i ögonen på någon som inte har. Naturligtvis. Och överhuvudtaget vad som finns idag som inte fanns när jag växte upp, det är ju ett monumentalt klassförakt för de som är outbildade eller tjänar dåligt eller det kan inte jag känna. Nej, men det kan jag känna rejält. Att man ser på arbetande människor på ett helt annat sätt än man gjorde förut. Och det är ju en av förklaringarna, jag måste ändå komma tillbaka till högerpopulismen. Det är en av förklaringarna till högerpopulismen att den växer sig så stark. Att vanligt folk känner att de inte representerar politiken, man ser bara ner på dem, de är losers. Man kallar dem för förlorare. Tänk att höra det, att du tillhör förlorarna därför att du kan inte köpa den här kappen. Som. Ja, men de är ju det, och det är som driver dem till SD. Men det är därför de röstar på SD med all rätt. Och det är det vi måste förhindra. Vi måste skapa ett samhälle som där det inte finns den grogrunden. Hörrni, det får bli sista ordet faktiskt. Vi får skapa ett samhälle där det inte finns en sån grogrund. Använda pengarna rätt. Ja. Tack för att ni kom. Tack.